och Marcus Hansson. Och vi ska berätta vad vi har gjort här idag i Uppåtra. Vi har idag tagit bort ett raseringslager som kan ha som var gjort av kontaktlera som vi tror har något att göra med ugnen som låg precis här borta som blev utgrävd för 4 år sedan. Vi har också hittat 3 störhål i den här konstruktionen som vi tror har varit något vindskydd eller någonting som har lett liksom, motat bort vinden från så att det kan brinna i fler här på något sätt. Ja. Ja. Okej. Okay.